cara alin con el vlog. Quiero ver esa chica. Yalla yolo. Sarali Tarasa. Andiamo. Succede dove? Ha? Sulla prima c'era. C'è un Lamborghini. Să șcare pe alinga e wow. Este fin. Haide panare. Mamma, jag ska inte köpa. Nej, så Jag ska inte köpa. på midsommar Nico Var kunde är såna här. koden? Vad säger du? Yalla yolo. Hallå, vad är koden? Ki bosta tak. Hallå, vad är koden snabbt? 13. Vad är koden? Så pilar Facem cu video. Vad är koden? Stavo podre. Andava tu costo se che caline hanno dato fare. Jag ska inte köpa. Man kommer ju rätt över man. Ja, ja, yellow. Penetule. Du med 5G. Gianci 5G. Ja. Kan spela? 5G. Facem cu video. Hai Gianna be, Rian. Ce l'ari? Ting tang, ting tang. Ce sa. Ring tang, ting tang tang, ring a ding a dang. Salsa Rian. Salata. Facem cu video. Ja. How do you relax? Susma çineceğim bostanı böyle. Ya. Ja, men Morris nu. Sushi salata. What the fuck? Masih min manca ce? Okay, nasıl? Mamma, se mi mangia c'è. Marunong ka man tapos bistik mo te. Să pune abdira mi. O yare ka. Ce tu be? Buta ti bene. Ma che non c'era un sopra, ma. Să mi n-am hariu lampe sarule. No, valiante o cava. Será comissão Lite midsommarkärlek från Erik Segerstedt där. Kanske önskar någon mer kärlek. Johan Svängberg här på Rix FM. Det är dags för Calvin Harris och Rihanna. Yeah, facem cu video.